Varför ska ångesten alltid komma på natten? Det undrar jag. Fan, jag lägger gärna en halvtimme på förmiddagen, ja. Ja. Det är som magsjuk och de kommer också alltid 2:20. I varje timme. Nej. Åh. Då kommer den här välbekanta lilla krampen i magen och så ska man upp och förnedras i detta bruna vatten, va? Till man fullständigt ber Gud om nåd. Med denna ångesten snurrandes ovanpå så här. Den här rondellen av tankar, om man får uttrycka sig så. Fy fan vad många avfarter det är i denna rondell. Så många punkter på listan som ska gås igenom på nattetid. Det är skatteinbetalning, det är utvecklingssamtal, det är dränering, det är sophantering, det är Mellanöstern och det är mördarsniglarna. Vad i helvete ska vi göra med dem? Va? Ska vi klippa isär dem eller lägger vi dem i en burk med salt och låter dem själv dö? Ja, jag vet inte. Jag vet ingenting.